tävling 6/6, Masters 40 år. Jag bara, vänta nu, när fyller jag år? Jag fyllde nämligen 40 för 2 dagar sedan. Vi är nu först, vad har du? Vem fan ställer sig och marklyfter 80 kilo så många gånger som möjligt på 2 minuter? Fy fan. Lite till bara. Lite till bara. Han har varit fast. Ja, det var för dåligt. Jävla skit. Kunde slita mer. Var kontinuerligt hela tiden. Det var bra avslut. På tredje plats. Jag hade inte förväntat mig så mycket annat. Ge mig en månad till. 2 månader. Och jävlar.